Tja allihopa! Välkommen tillbaka! Kevster Junior här och jag är tillbaka på Kevsters kanal. Ni gillade förra videon jättemycket, så nu tänker jag att vi ska testa ett nytt spel jag fick av min mamma. Det heter Sons of the Forest och jag vet inte vad man gör. Oj! Hallå ja! Han ser inte ut och mår bra. Hej hej! Kan vi sparka på honom? Nej. Innan vi drar in videon nu så vill jag att ni som tittar på den här videon, vill ni se mig mer på den här kanalen? Mer Sons of the Forest eller kanske andra spel? Tumma upp videon så blir jag jätteglad. Och kommentera så här vilket spel ni vill att jag ska spela nästa gång. Ska vi hjälpa han? Ja, det ska vi. Så vi är på fastbo nu. Vi ska se vad vi kan göra. Oho, vi är tillbaka. Oj. Han såg inte frisk ut. Han är nog förkyld. Det kommer blod i hans... Okej, han mår inte bra. Vad har hänt med han? Han har huvudvärk. Oh, ta en paus, rensa, ta föremål. Oh, man kan be han göra saker. Oh, jag bestämmer över han. Ta föremål. Nej, du ska inte ha några föremål. Jaha, vad har vi här då? F, kan vi ta saker? Okej, fick vi lite piller. Vad har vi mer då? Undrar om vi har fått vapen. Det hade varit coolt. Jag har en... Hemma hos mig så finns det en sån här luftpistol, en sån här låtsaspistol jag har fått. Kanske finns en låtsaspistol. Okej. Jaha. Det finns något inventory. Oh! Oh, en kniv! Jag har en kniv. Det finns något annat här. Det här får ni inte berätta, att jag har hittat en kniv. Så jag tror att vi ska överleva här, eller vi kanske ska bygga något, ett hus kanske. Ja, vi springer vidare. Här är en till låda. Och här har jag en telefon med, tror jag. Öppna krispaketet som finns. Kris... Åh! Ser ni vad jag ser? En yxa! Åh! En tändare, coolt! Vi har en yxa! Nej! Okej, vi har en yxa allihopa! Så vi kan få upp en karta, tror jag. Där, jag har en telefon. En sån gammal med antenn. Så jag är ensam. Men hallå, du måste följa med mig. Hitta lag B så vi ska hitta andra. Jaha, han kan inte prata. Han är stum. Jaha, vad ska vi nu då? Tror du det finns några på den här ön? Eller vad ska vi göra för någonting? Kan vi hugga ner ett träd? Hej! Okej. Okay. Vad ska vi någonstans tror ni? Kan vi dricka vatten? Det är kallt. Har jag skor på mig? Ja, okej, okay, vi kanske vill ta något vattenhål. Vi ska nog bygga ett hem tror jag. Kolla en kanin! Kan vi hugga den eller? Det här får inte min mamma kolla på. Jag tog kaninen i vägen. Okej. Lär dig grunderna för att bygga. Oj. Här kan vi bygga tält. Jag dog nästan tror jag. Kommer han efter mig den här zombien? En sten. Och vi kan loota stenar. Och nu vi kan kasta stenar. Okej, vi ska kolla på kartan. Vi ska inte något. Här finns det något på kartan. Jag vet inte vad det betyder. Vi kan gå och kolla. Vi ska se nu. Oh, det var högt. Oj. Vi tar med grenar. Vi måste nog äta, jag låg hälsa står det. Såna här piller är nog bra va. De gav inte mycket HP då. Massa pinnar. Oj, jag kunde äta det där. Okej, nu har vi HP. Vi ska bygga ett hem tror jag. Undrar om jag lyckas bygga det, det verkar svårt. Och det är läskigt att gå i skogen här faktiskt. Väldigt läskigt. Vad är det där? Det ser ut som en... Hej, hallå ja. Hej. Är det människor eller apor? Oj, hej! Hej! Okej, jag vet inte om... vill ni bli kompisar? Oj, du är lite skitig, du behöver duscha. Hej! Oh! Hej på er! Vill ni bli mina kompisar? Okej, de är nog mina kompisar nu. Okej, det var konstigt. De springer runt som en apa. Vad de låter läskigt. Okej. Hej, ni kan följa med mig om ni vill. Vad är det här för konstig skog? Okej, vi skulle bygga ett hem. Jag vet inte vad man ska göra med de där apmänniskorna. Men vi springer vidare. Shit, jag höll på att kissa på mig. Vad låter som apor till och med. Här framme ska det finnas någonting står det. Vi ska bygga någonting så vi har ett hem. Det är som en flytväst här framme. Vi ska kolla. Här är vatten. Jag är nog törstig tror jag. Här är en flitväst. Vi ska kolla. Och är det en grotta? Nej, vi får vara försiktiga. Jag måste ta fram min tändare.
Här var det jättemörkt. Åh, vad läskigt! Okej, före vi går in hit så måste jag bygga ett hem. Det kommer snart bli mörkt. Okej, hur bygger vi ett hem då? Eller någonting där vi kan sova? Jag tror inte 7-åringar ska vara här själv, så vi måste hitta kompisar. Okej, pinne och den. Så byggläge. Oh, där kom min kompis. Jag blir skiträdd. Vi kan spara här nu, okej. Ja, nu har vi sparat. Nu kan vi gå in och gå in där. Vi sätter fram vår yxa om det kommer någon onding typ. Okej, det här är läskigt. Det är jättemörkt. Åh, jag är jätterädd allihopa. Jag fick rep. Fanns det ingenting mer här? Nej, jag tror inte det va? Okej, jag har nog lootat det jag ska där. Okej, vi ska se om vi kan bygga något annat. Någon pinne så vi kan jaga kanske. Nu ska vi se. Fackla och en... Vad kan vi bygga mer då? Ett spjut kan vi bygga. Så vi behöver en kniv. Vi behöver rep. Jag såg rep någonstans. Ah, tejp och en pinne till. Okej, nu ska vi se. Pinne. Två pinnar. Okej. Oh, coolt. Ja, den var grym. Vad kan vi bygga mer då? Reparationsverktyg, som sten. Vi kan nog bygga och reparera saker med den. Coolt. Hämta stockar. Och släpp här. Okej. Gör som jag säger nu. Kan man dricka vatten? Eller kan man inte här? Jaha. Han ska hämta pinnar till mig i alla fall. Så jag kan bygga ett hem. Vi ska utforska lite, tänker jag. Vi ska bara spara. Det ska ju tydligen finnas massa ondingar där. Som jag fattat. Vi ska kolla kartan. Vi ska typ hitta människor kanske för att hjälpa oss. Hallå, ja! Blomma kan man behöva, nej. Undrar om de aporna var onda innan. Här låter det massa. Det här känns farligt. Var är alla människor då? Hallå? Kan man se det på GPS eller? Där är någon grej som blinkar. Så här är till såna här livräddningsgrejer. Det kanske är folk här. Okej, är de inne här kanske? Åh, hur ska vi gå ner? En till! Okej, det här blir läskigt. Vi måste ta med oss den här. Okej, vi ska utforska. Den här lampan är så läskig allihopa. Vi ska gå in här nu och kolla vad som händer. Och det här är inte bra att gå in ensam. Åh! Vad har de gjort? Han är död. Massa mat? Nej. Okej, vi ska se om vi kan hugga han. Åh, vad rädd jag blev. Okej, vi har kollat grottan. Åh, vad rädd jag blev allihopa. Uff. Så vi kollar kartan här. Där bara är någon grön grej. Vi ska kolla. Det är kanske någon som anropar efter hjälp, kanske. Ser vi några människor? Nej. Åh, där är han ropan igen. Hej, hej! Hej! Du måste duscha, kompis. Det luktar inte så gott. Men de gömmer sig som buskar! Jättekonstiga. Undrar om de är mina kompisar, kanske? Ja, en golfbil! Åh! Kolla! Han kan väl inte döda. Åh, här ligger det grejer! Kolla, en ekorre. Åh, så här får man inte göra. Okej, vi måste ha bättre vapen för att kunna döda dem där. Vi behöver nog kött för att tillaga. Åh, de där har vi för dåliga grejer för. Okej, vi ska se vad det här gröna är nu. Det blir natt snart. Vi måste nog skynda oss hem sen. Ja, nu springer vi. Vi måste skynda oss hem sen. Det börjar bli mörkt. Här framme är det folk. Hallå? Hallå, ja. Det var jättemånga. Hej, hej.
Oj, de var äckliga. Hej, hej. Jag har tappat bort mig. Kan ni hjälpa mig? Omringar de mig? Hej, hej. Kan jag få... Har ni sett några av mina kompisar? Du ser arg ut. Usch! De här är nog inte... De slog mig! Jag står på dig! Skit ni! Jag måste HP! Jag håller på att dö! Han höll på att döda mig. Åh, man kan blocka. Kan vi luta han? Han försökte döda mig. En till där. Åh, här kan vi ta grejer från dem. Vi ska kolla vad handen är. Kolla på han. Han är naken. Det här är inte barnvänligt. Jag slog av hans huvud. Det här får inte min mamma se att jag spelar. Hon visste nog inte vad detta var för spel. Han dödade mig. Jag dog. Tappar jag alla mina grejer nu? Han har fångat mig. Jag måste hämta min ryggsäck. De här är för starka. Okej, vi måste sticka. Spring. Va? Det här är inte deras saker. Vi ska slå allting. Försökte fånga mig, era jäklar. Spring! Oh, spring. Nej, jag gav hans huvud, helt sjukt. Nu måste vi tillbaka. Det är inte värt att försöka. Där borta är mitt hem. Okej, vi måste ha mycket bättre vapen för att kunna slåss mot de där asen. Vad rädd jag blev. Det här spelet var jätteläskigt. Jag tror det var något jävla monster. Och det här spelet borde man inte spela ensam. Det var för läskigt. Och vi måste hem innan det blir natt. Klockan är 5. Jag får inte vara ute senare än så här. Åh, vad läbbigt. Okej, här har vi golfbil istället. Konserva tar jag jättemycket. Man kan kombinera det, men okej. Frågan är om man kan bygga någon form av förvaring där hemma. Ifall man har för mycket grejer på sig så man kan spara mer så. Kan man rida på det här, tror du? Okej. Jag har inte nog med mig att sitta och hugga. Vi ska upp för den här backen nu så vi kommer tillbaka. Åh, vad läskigt. Det här ska man inte spela ensam. Det här är jätteläskigt. Har jag ingen mat eller? Där. Nu är det natt snart. Vi måste hem fort. En till sån här. Åh, kretskort. Man gör något med den. Och vad han har samlat åt mig. Kolla hur mycket trä han har samlat. Nu börjar det bli natt. Nu måste vi sova. Okej, vad kan vi bygga? Oj, vad han har samlat grejer. Vi ska ta upp byggmenyn. Någon har tagit sönder. Mm. Hur bygger man en eld? Så. Okej, nu vet jag hur man bygger en eld. Var det våran zombie kille?
Jag är törstig. Nu ska jag dricka vatten. Man borde kunna dricka här ur, eller? Varför kan jag inte dricka vatten här? Nu dricker jag vatten. Här måste man ju kunna dricka vatten. Vad är det här? Du är törstig, det menar du inte. Jag kan ju inte dricka vatten. Måste man hitta någon annan typ av vatten, eller? Nu, där så. Okej, allihopa. Jag tror att det här får vara det första avsnittet. Om ni tycker det här var kul så får ni kommentera om ni vill ha mer Sons of the Forest med mig. Vill ni se mig spela andra spel, kommentera vilket spel och se till att gilla videon. Okej, allihopa. Det här var jätteläskigt. Nästa avsnitt kommer nog bli ännu värre. Så ja, vi får se om jag får spela det här mer. Hej då, allihopa.